Okei, haluota, haluota. Te Jasmin Jari Ruotsalainen, tuotekaan kova aplodeja. Joo. Det kommer bli ganska bra. Jo, idag vi kommer tala om det viktigaste på World Cup. Ishockey, det händer grejer. Man kan säga, svenska lag, den är sit. Svenska lag, den är tålig. Svenska lag, den är inte bra. Nu jag kommer börja med finska kampsång. Alla kan sjunga med. Den går sån. Hakka päälle, Suomen poika, ettei suo, Ruotsi, voita, då det kommer applåder. Jo. Det är lite sånt. Svenska lag är inte bra. Det är den fröken Fossberg. Det är den stora Särring Sundin. Och sen det är den kristna kuppe, Markus Näslund. Det är kristen kuppe. Jag kan säga dig, Markus, när finska lejon kommer, då du får be. Den jag kan lova dig. Det heter tre kronor. Jag kan säga, på Finland, vi har euro. Oj, den är rolig sämt jag skriver sen. Det är ganska bra. Oj. Nu jag kommer visa finska slagskott och då det kommer hända grejer. Oj. Det kommer bli ganska roligt. Men det viktigaste på finska slagskott är alltid dricka paus. Den man måste känna till. Dricka paus, alltid sån. Tick. Oj, den var så mild och god. Gari, nu det kommer skottet. Upp med händerna, Svensson, det kommer smälla ganska hårt. Jag tänkte på en liten grej. När finska lejonet ryter, då sitter svenska tigen på sig. Nu kommer skott! Den du har, heippa, jag näker min. Vi ses på baren, Svensson, hej.